dig. Är du kanske en chef eller en schemaläggare som behöver lägga ett schema som du upplever som komplex och känner att du behöver lite mer kunskap i ämnet? Kan det vara så att du har en lång erfarenhet men du är självlärd och har inte egentligen teorin eller kunskaperna med dig? I så fall så är den här kursen något för dig. Det här är en grundkurs i schemaläggning där vi går igenom de viktigaste utmaningarna som finns i form av både matematisk komplexitet och andra typer av utmaningar som chefer och planerare upplever. Vi går också igenom själva processen, arbetsprocessen, hur man gör för att lyckas, men går också igenom hur vi lyckas med en schemaförändring. Jag heter Myrna Palmgren och jag är matematiker och min avhandling handlar om schema och har jobbat med schema i alla möjliga branscher i över 20 år. Så välkommen till min kurs!